Här har jag två stycken x upphöjt till 4, och det här är detsamma som att skriva 2 upphöjt till 4. x upphöjt till 4 genom x sådär. Jag upphöjer både den här konstanten till 4 och variabeln till 4. Sen har jag då 2 upphöjt till 4. Det är ju detsamma som 4 gånger 4 alltså 16 har jag där och så sen är jag x upphöjt till 4 genom x. Då kan ett av de här xen i täljarna förenklas mot det där xet nere i nämnaren. och Då har jag x upphöjt till 3 kvar. Så det här är alltså 16x upphöjt till 3.